Hej, jag heter Alfred Åkerbo och jag jobbar på Björkstadens entreprenad. Idag är jag på en skogsbilväg och ska röja sly och jag kör min kedjeröjare från Treon. Vi köpte den här inför den här säsongen innan sommaren för vi behövde en nyare kedjeröjare. Valet för att vi investerade i just Treon, det var ju för att han var helt hydrauldriven. Det är inga remmar, något som man behöver stå och spänna. Bak på röjen så är han ju lite mer så här spetsformad, för det är en fördel när man ska vara runt stolpar eller motorvärma stolpar att man kommer ganska mycket närmare. En stor fördel under, där då ligger han ju på ett par kraftiga slipstål. Och det gör ju att då blir ju inte själva huvudet nött, det nöter ju på slipstålet istället. När vi är och kör med finare sly, då har vi en 10 mm kedja och när det är lite grövre sly så tar vi en 13 mm kedja och de är lätt att byta. Nu har jag kört den här nästan hela sommaren och han är stark och pålitlig. Den ser man fram till att få köra nästa säsong också.